Hej allesammans och hjärtligt välkomna ska ni vara till ett nytt Fidbeast på X-Force avsnitt Det här blir ju då andra avsnittet och jag har kommit en bit, det kan jag lova Här nere ser det inte ut som att jag har kommit en bit men det har jag faktiskt Så att vi har en del maskiner här Vi har en MFI och det här man laddar upp vissa saker som till exempel Min mining drill som jag har gjort Så laddar man upp dens energi där så att... Om man kan fortsätta använda den Det är som att det skulle göra en helt ny för sig i princip fast man använder lite några råvaror till det så det är ganska skönt Härifrån får jag min ström och den håller på att dö ut nu så det måste jag hämta lite mer sen Den går på lava då och så skickar den ut ström till till exempel den här batboxen Som fyller på Så den här, där har jag laddat massa ström om det skulle ta slut till exempel går det en kabel här till en sån här en transformer som jag fick reda på att man var tvungen att använda efter att jag hade sprängt en sån här extractor för att den fick alldeles för mycket ström till sig Eller alldeles för stark ström så att nu har jag lärt mig läxa och att eh, ja, man ska använda en här som ändrar strömmen. Så den gör det till extractorn och maseratorn som vi har där. Ehm, ja, sen har vi en sån här rolling machine har jag gjort. Och eh, den har jag inte använt jättemycket. det var Bara för att typ, till exempel göra den här mining drillen så behöver man det. Sen har jag skaffat mig ett par long fall boots. så det gör att jag i princip inte gör någon fall damage från någon höjd överhuvudtaget. Vilket är jäkligt skönt. Speciellt när man har en sån här Electric jetpack som jag har nu. Som jag kan flyga med lite så här. Så det här är ganska coolt. Så nu har jag byggt om lite i mitt hus då. Så det här är den lägsta våningen. Det är inte klart dock. Men det här det ska bli som maskinrum liksom. Här ska alla maskiner vara. Fast jag vet inte hur mycket jag kommer bygga med maskiner. Jag såg i förra kommentarerna. Eller förra videon på kommentarerna där. Att det var någon som skrev att ah, jag är så trött på att se maskiner i Feed the Beast. Typ liknande. Någon sån kommentar. Jag kommer inte ihåg exakt vad du skrev. Men eh, jag är inte heller så jättesugen på att eh, liksom bara hålla på med maskiner. Men det är en ganska stor del utav det så jag kanske kommer göra det där off cam ändå. Och liksom så att jag ska kunna få saker som till exempel jetpacken. Men i alla fall nog om det. Nu ska vi upp till andra våningen här. Och det här jag har allting, ja, eller det mesta av det som ja, jag har samlat på mig i princip. Så sand och lite bricks och lite sådana här och och guld, steel, tin. Alla de här, Ruby och allting. Så att här kan man samla på hur mycket som helst och då blir det så här liksom det finns, Här finns det alltså en gånger en stack då, plus 6. Så det finns alltså 70 stycken här i Ska se om jag har någon mer, men det är lite fler i fast det har jag nog inte Jo här, här så är det nio gånger stacks då så att 9 gånger 64 plus 1 finns det i Dirt där så, så, sen så har jag två extra här om jag behöver mer Och sen på den här våningen så har vi en säng och lite blandande kistor här som jag inte vet... Alltså det känns onödigt att stuva in liksom... Oj! Jäklar vilket lag. Det eh, känns onödigt att stuva in typ en sån här löv, Hög i någon barrel Så att eh, jag låter dem ligga i de här blandade kisterna. Och jag ska be om ursäkt med om det laggar ganska mycket i det här avsnittet Men det är faktiskt eftersom att servern... Det, det händer någonting med servern så att ibland när man tar bort bo blocks blir när man tar bort Blocks så kommer de tillbaka igen. Jag vet inte vad det är, om det är någon som håller på med någon riktigt tung maskin eller någonting. Eh, Monsing, är och spelar också och vi försökte hitta någonstans var det var men vi hittar ingenstans. Vi vet inte varför det blev så men just nu är det så i alla fall. Ja, som ni ser så har jag byggt ganska mycket på huset. Jag använt mig av en sån här en, var har vi den här? En diamantsåg, Diamond Handsaw Och då kan man göra... vilket block som helst kan du dela på till, hur? Ganska smala block liksom Så nu då har jag delat de här blocken, Marble Brick, till... Det står att det är Cobblestone Cover fast det blir ju liksom i Marble Brick-texturen då Så kan man göra så här små Alltså det finns så mycket man kan göra Så att jag har pimpat mitt hus lite där, pimp my house Med lite sådana bricks och så Runt här, dörr. Karmen där och sen lite pelare här. Jag vet inte, jag är inte jättenöjd med det här men det blev bara något hokus pokus. Sen här har vi vid sidan, jag tyckte det blev ganska snyggt. Så sitt, bara satt lite sånt. Ja! Så det är typ det jag har gjort än så länge. <laughs> vi har hållit på ganska mycket om och minat och så. Och hållit på med de här rubber trees. Samlat på med rubber och material överhuvudtaget. Men! Som om ni har spelat the Beast någon gång så vet ni att man vill bara på alla de här tyngsta grejerna liksom. Oh, okej okay, jag behöver det där för att göra den där tyngsta saken liksom. Jag behöver göra det där för att spränga hela världen, wow. Så jag måste ha alla grejer liksom. Så glömmer man helt bort det som man behöver från Vanilla Minecraft också, alltså utan mods. Så att det här är den enda maten som jag har och jag hade inte ens den här maten från början utan jag var tvungen att be Mons nu att han skulle ge mig lite mat så att jag hade någonting att äta. Jag ber honom om ganska mycket men han är så snäll så han ger mig. Och jag ger tillbaka det jag kan ge och det jag har. I alla fall. Men så då vill vi ha en lite mer stabil mat liksom. Och då har jag byggt det här. En liten fönster här. Ja, vad ska man ha här? Jo, såklart djur. Och där ser jag att jag har glömt ett fence post så där kan vi ställa dit direkt. Yes, men jag vill inte hålla på och föda upp en massa djur men sen så... Faktiskt så fick jag tips från eh, Mons också att... Ja, lagg. <laughs> att eh, det finns ett annat sätt att man kan göra det här på. Och där tänkte jag visa er men jag måste göra lite... Ja alltså ni ser, det är ganska brutalt lag, så jag får verkligen be om ursäkt för det. Men jag kände verkligen för att spela eh, lite Fitter Beast också så att det var det som jag ville spela in. Och jag ville verkligen visa också. Jag ville verkligen, många saker hör jag nu på mig själv men jag ville att ni skulle se hur långt jag kommit och att... Det verkade som att många tyckte om serien ändå, det finns ganska många gillamarkeringar och det var uppe i över 200 visningar i alla fall vilket är ganska mycket för mig. Det brukar ta ganska lång tid för mig att komma upp i 200 visningar så att... Ja, om ni gillar den här serien och vill se mer av den så får ni jättegärna trycka på tumme upp knappen, vet, så att ni gillar videon. För att, eh, ja, då vet jag att ni gillar den. Oj, noskar också. Så att, eh, det är alltid uppskattat att få en tumme upp i rumpan. Men nu ska vi fortsätta här. Just det. Vi vill inte föda upp massa djur. Men eh, vi vill ändå ha massa djur så att vi kan äta deras kött och sen leva på det. Då har jag fått låna den här lilla saken. Av, <laughs> gissa igen, eller så den är en Gravity Gun. Eh, inte alls blockat direkt från Half-Life eller något sånt. Och jag ska.. Jag har inte testat den än så jag ska se.. Titta! Där kan man ta block så här Riktigt coolt måste jag säga. Jag ska se om jag kan.. Och så placerar man det. Tar med högerklick. Och placerar. Tar. Skjuter iväg. Kan ta det här blocket. Tror det. Är inte det? Oj, oj, oj! oj. Det laggar lite. Så kan man skjuta iväg det såhär. Det flög jättelångt. Nej men ni förstår principen, man tar upp det så här och sen.. Det var faktiskt ganska snyggt gjort att det inte går bara block för block utan att det faktiskt funkar Vi låter den vara där. Yes! Ni ser där borta att jag har gjort en waypoint som heter skelett. Det, skelett det betyder helt enkelt att det är en skelettspåne där Och jag tänkte använda mig av den i framtiden lite för att kanske göra lite... Så här. så att man får XP och ganska mycket benmjöl då, för att det kan vara bra att ha men det ska vi inte göra nu. Och jag ska nämna det med att de har sagt med att MOBs är av på servern. Men det finns ändå... MOBs kan ändå spåna i såna här spåners då. Så att det inte är inte helt av. Men jag fattar inte riktigt hur det där funkar. Men de kommer att sätta på spåns... Kommer sätta på eh, MOBs på... Som inte spånar vid... Eller som spånar utanför MOBs-spåners också. Men nu ska vi ta den här spånen. För ingen vill ha en spindelspåner. Så att den... Plockar vi. Den är min. Yes. Så, eh, ska se om jag kan eh, klämma mig emellan här och yes. Vad fan ska jag med en till? Oj, oh, ja! Vad fan ska jag med en till kanske ni undrar? Ja, det undrade jag med först men eh, nu har jag faktiskt ett bra svar på den. Och, åh! Oh, Herregud, oh, the lag. Jag vet inte om det är på grund av den här gravity gunen nu men nu är det faktiskt brutalt här. Okej, och sen uppåt flyger vi med min jetpack. Jetpacken var typ det bästa som hände mig förresten. Oj, va, oj. Nu laggar det ju, alltså. Sju så här. Yes, också. Åh oh, jäkla, Herre min Jesus. jag vet inte. Jag frågade om det fanns någon auto restart på servern men tydligen verkar det inte finnas där. Vilket kan vara ganska bra för en server då den behöver starta om ibland. Men jag vet inte hur det är om på Philip Beast. Kanske måste man ha den igång liksom hela tiden för att maskinen ska funka. Där, oj. Nu. vad Ja ah, nu. Det, den blev automatiskt en uh, pig spawner det var, det var ju bra i och för sig men jag trodde man skulle behöva... Uh, Måns sa att man var tvungen att sätta en facklunders. Jag vet inte riktigt vad jag gjorde nu. Men uh, så. Titta! Direkt! Prove my point! Så den här kommer spåna liksom, eh, pigs eh, grisar heter det på svenska. Utan att jag behöver göra någonting. Vilket är jävligt skönt för att det är jobbigt att behöva ha både grisar och sen en vetefarm. Eller vad det nu äter, potatis kanske de äter. För att liksom hålla igång dem Yes! Så nu ska vi se, för att jag tror jag vet att det finns en till spåner Men jag vill inte använda skelettspåner som sagt eftersom att, eh, ja. Skeletta är ju faktiskt ganska nödvändiga att ha. Och eh, det är onödigt att göra om den till en... Till en uh, pig spawner Så jag ska se om jag kan hitta den också. Men... Det var något jag tänkte på innan jag började tänka på att jag inte tänker så mycket när jag tänker. Så att... Uh, bajs i rumpan. Vi går ner. Vi kommer på det i sådana fall. Gör vi Right Det gör vi right Så vi går ner här igen Och jag har hört för att jag grävde här Och sen om man lyssnar noga Så Kommer jag inte ihåg vart jag gick någonstans Jo, där! Wrrr har man Svar ifrån Is the question Lite mer hitåt ni. Mm. Aha! Ja det var en sån där quartz Ah oj! Okej en spindel och massa zombies. Detta kan bli jävligt farligt med tanke på att jag... Det laggar så in i... Här ja! Åh oh, perfekt! Aha! Oh. Död, döden död Till... Vi och fasa! Såja. Nej, nej. nej kom inte hit. Du, nu skärper du det vad tyst det blev. Okej. Okay. Så där borta är en spawner också ser jag. Det är bra att vi får många spawners då kan vi effektivisera detta. Eh, jag ska.. Oj. Det hänger massa experience på mig. Varför får jag dem inte? Okej, okay, så där är en spawner också. Bra. Det här måste jag be om ursäkt igen för att.. Eh, det laggar så mycket. Åh! Oh! Oh, men då har ni i alla fall bevis på om ni inte trodde mig i förra videon när jag sa att det skulle vara bra om... Om man kunde få lite... Eh, donationer. Alltså det är ju som sagt ingenting som verkligen måste göras. Men... Eh, ni märker ju som sagt att det kanske behövs för att förbättra servern lite. Men... Titta, jag klickar Där! Nu öppnar det kistan. Herregud alltså, nu är det ju... Det har jag aldrig varit med om förut. Men jag tror, jag vet inte hur mycket jag har spelat nu men... Eh, Oj. Åh, oh, där kom hon en! på gyllene Jag tror jag spelat ganska mycket nu. Det var mm, han som heter Sams som spelar på uh, servern. Åh, oh, nu kommer jag inte ihåg vad han heter på Youtube. Någonting med Z och A, oh, kommer jag ihåg. Ja, I alla fall, han <laughs> kom in bara. Sen var mycket du spelar Filly Beast. Jag var Nej, eller ja, eller ja. Så det är, jag brukar gå in här ganska ofta nu och spela faktiskt. Men jag tycker att det är så jävla kul. Speciellt när man är på en server och det är mycket... Alltså, det händer mycket på servern. Jag har inte riktigt varit med om det någon gång innan. Att det är så mycket aktivitet på en server. Det har oftast alltid varit bara ja Förutom typ i början när man börjar spela. Men eh, här är det faktiskt ganska många som spelar. Inte alla som spelar dagligen dock men... Eh, det kommer inte jag heller göra men nu har jag haft liksom hela den här helgen typ har jag bara spelat. För att jag tyckte att det var kul och jag ville komma igång och jag ville ha lite och visa till er som kollar. Eh, ja, ni kan ju också förresten skriva... Jag vet inte om jag sagt att ni ska skriva något i kommentarerna. Jag tror jag sa att ni skulle gilla videon. Om ni vill se mer av det här. Feeder Beast. Och vad ni skulle vilja se i Feeder Beast. Är det mycket maskiner ni vill se eller är det mest det andra? Det finns ju mycket magi i FIDDYBEAST också. Eh, och med magi menar jag liksom att man kan göra magiska vapen och allt vad det lider. Så okej, okay. det måste vara den här som gör så att det laggar så jäkla mycket för mig just nu. Så placerar ner. Okej, okay, nu ser, ser ni att den blir en... Nu blev den sån. Vad De händer med 7, tror jag skjuter vägen då? Oj, då blir den bara så. Yes. Så för att fixa det här så gör vi så här. Vi använder min drill, push och sen sätter så. Tar gravity gun och placerar där. Aha, aha ja! Nu förstår jag vad som händer. Den måste bara gå sönder liksom. Så att man kan plocka upp den igen. Perfect. Så då sätter vi en pig här också. Så, och nu börjar det eh, faktiskt spåna lite pixar. Eh, jag ska förklara det här med att jag är ju väldigt noob på Feed Beast. Alltså jag har... Det här är första gången som jag spelar Feed Beast... Alltså... På riktigt eller vad man ska säga. Annars har jag bara testat det någon gång. Jag vet att jag och Josef testade det någon gång. Och ju fast då var det liksom jag som höll i servern och spelade. Och spelade in kommer jag ihåg, men det blev ingenting av det sen men... Det var ju kul och så Men, eh, alltså, jag gick inte riktigt in på det på djupet och det är där man måste liksom Man måste dedikera sig lite till det Känner jag, men som det är med många spel Så det vore jättekul om ni tyckte att det var bra också för att då skulle jag kunna spela det och sen liksom Visa massor för er Så Ska vi mata lite mer mat? Så Åh eh, oh, vilket lag. Yes men eh, Ja, jag ska hämta den sista spånen och så hörs vi snart igen. Jag tror det här blir första pausen på hela videon än så länge. Så att, uh, vi tar en liten paus eller paus-paus. Yeah. Uh. Yes, så där har vi sista lilla, lilla, lilla uh, spånen då. Så ska vi göra den till en... Åh, oh. ah, hallå? var flög du vägen? Vart tog vägen? Ah, där! Hur flög du vägen? Dumma spåner. Sätter vi den där och så ska vi ta så och så placerar. Yes. Tackar vi för. Nu var nog något jag tänkte fråga er men så glömde ish bort ish. Men det kommer säkert tillbaka snart. Jag placerar den där. Perfekt. Kolla vad mycket pigs det blir alltså. Jag kommer aldrig gå hungrig igen. Det blir perfekt. Okej, okay, nu har jag använt klart min gravity Gun så att jag tycker att vi ska lämna tillbaka den till Mons. Uh, han som jag pratade pratat om tidigare, Go -Master Sam Master har, han loggade precis in i en sekund och sen bara ah, be right back Så Jag vet inte vad han höll på med men det märker vi snart Åh oh, jag hade visst bröd där förresten uh, Anledningen till att jag går in i mina kister just nu och lägga jättemycket Är för att jag ska hämta min TreeTap och lämna min son. Nu kan jag passa på att visa mig här nere förresten hur det här funkar. Nu har jag lite cobblestone som jag inte behöver. Stod bara... Fel knapp kom jag på när jag tryckte så att bara... Så. Sen tar vi en cobblestone. Så fylls det på. Ja, som sagt jag är jätteledsen för att det laggar så mycket men det finns, det är inte på min sida. Jag trodde det var det först men jag frågade Måns och han sa också att det var, laggar så mycket så att det är på servern. Och eh, det hade varit förvånande om det hade varit på min sida eftersom att ja, jag har inte dåligt internet. Det är ändå på eh, 100 megabit Det får faktiskt ut 111 för de som är intresserade. Men sen så är det inte världens bästa leverantör så att det spelar inte jättestor roll. Men... Ska vi inte gå in på detaljer om det. Så. Jag hämtar lite sånt. Och så ska vi tillbaka med the Gravity gun. Yeah. Så att vi ska flyga här så kan ni få se lite på Mons ställe också. Så kan ni se hur långt man kan komma för att han har kommit ganska långt. Han frågade mig dagen. till och med bara Alltså vet du något som man kan göra på Fiddebeast? Jag har typ gjort allt nu. Jag bara Oj oh, jäklar ja. <laughs> har gjort allt. Men alltså han och Reimer är det ju som bor där tror jag. Har ju en hel del grejer kan jag lova. I deras Lilla hus, men som inte är så litet egentligen för att uh, gå ner i berget sen. Så ja. Jag flyger upp hit och hälsar på Mons Ska vi se vad jag gör. Hej hej Mons Så. Hälsa till Youtube. Jajemän! Har tre spawners nu. nu. Ska vi se. Här ser ni Hanna också. Lite grisar men jag vet inte varför han har de här. Inte den blek staning Så att uh, det här är deras ställe om ni inte har sett det i någon av deras videos eller någonting. Men ni ser, de har massa sådana här iron chests och diamond chests. Jag använder ju barrels så jag vet inte riktigt. Och de här tycker jag är jäkligt snygga. Jag måste kolla. Om jag kan få dem att funka. re -a -p -a. Uh, Inte skriva där, Kommer jag på. Sk Nej, inte skriva där sa jag. Inte skriv Så. Fan. <laughs> ah. re blocks. Så ska vi se hur man craftar dem. Trodde jag. Kan du komma och testa en sak? Det kan vi göra. Ja ah, okej, okay. jag vet inte hur man craftar dom. Man kanske hittar dem? Yes. Kan jag komma in? Nej jag kan inte komma in här. Jag tar den här vägen då. Ja, Jappapapadodododo Tänk om jag ska trolla mig nu och typ ha ihjäl eller någonting. Kan du öppna denna? Ehm, uh, nej. Det står att den ägs av dig. Okej, okay, så att han har sina mest värdefulla saker här inne. Och något som jag kommer att vilja göra i framtiden och skaffa sådana här som Måns har. Det är power-armor heter det. För jag frågade honom också, hur fan kan de flyga så jäkla fort när de har jetpacks? För att jag kan bara flyga så här. Men det var tydligen för att de har power-armor. Så att det är det som gör att de flyger så snabbt. Och jag vet att man kan ha ganska mycket olika saker på sitt power armor också som hjälper till för olika saker. Som att man kanske blir snabbare. Man... Jag tror jag sett att man kan bli automatiskt matad. Vilket låter helt sjukt om det skulle finnas i verkligheten. Men det är väl såhär som astronauter har. Ah jag vet inte. Men som sagt, jag måste ge mig in lite mer djupare på vissa saker Nu har jag liksom bara kollat hur man bygger saker och sen vad de gör För att jag... Okej, okay, jag vill ha en sån där men för att jag ska kunna bygga den så måste jag ha det här Sen har jag inte liksom tänkt på hur de funkar riktigt som då, Och det var därför min extractor, som det heter, exploderade Eftersom att jag inte tänkt på vilken el som den fick ta emot så, och här håller jag på att smälta lite rubber så att de här sticker resin, Alltså jag sa inte det ordentligt i förra videon för att jag blev avbruten med att skriva hela tiden. Men på det här jävla rubber trace som finns här ute och står på mina fina jävla pelare. Så finns de där. Det här, de här är de enda blocken på hela liksom, trädet som ger de här eh, sticky resin som jag har. Om man inte hugger ner dem då, men det vill vi inte göra. Utan om man klickar en gång på den där när det där sitter en orange plutt på det där hålet där. Då får man sticker resin Och där gör man gummi av sen och gummi är värdefullt. Så ser, jag, det kan man till exempel se här att alltså alla de här kopparkablar måste täckas med gummi. Av någon anledning. Men sen så har jag här har jag också mitt project table. så att, säga att jag ska göra någonting. Massa så här saker. Vi kan kolla på jetpacken till exempel. Jetpack. När jag skulle göra jetpacken då behövde jag... Okej, okay. okay, det ser inte så krångligt ut. Vi har Glowstone, Dust, Refined Iron. Det är bara att smälta Iron. Sen liksom en Batbox, den är inte så krånglig. Man behöver det här. Men ni ser att man behöver batterier och Copper Cables. Och sen så behöver man på Advanced Circuit, så behöver man ett vanligt Circuit. Och då behöver man massa Copper Cables. Och då kan man faktiskt göra så att när man lägger ut det här här så kan man lämna en Blank Plan. Och det blir som en blueprint som det heter. Och då kan man, man skriva dit den. Så nu har jag det här. Så tar jag bara materialet. Här är liksom kopparkabelplanen då. Så att har jag bara allt material här så läggs nu ut automatiskt här och så kan jag bara klicka. Men nu behöver vi inte göra det för att jag vill inte ha några för att jag har en del där. Så nu har jag Electronic Circuit och så behöver jag inte lägga ut hela tiden. Så har jag på batteri. Nu har, ser ni här att det är rött här eftersom att jag inte har TIN eller man ska ha. Så att, jag har inget tin, så det är därför det är rött. Och det funkar inte. Och sen advanced circuit, nu har jag inte glowstone här då ej. Så det är därför inte den funkar. Så den är ganska så händig att ha. Eh, annars är det inte så mycket annorlunda. här. Jag gjorde något jävla block här som jag inte vet vad det gör. En nicolite block. Jag tycker det är så coolt ut. Så ja. Så det är det. <coughs> Och Extractorn, Om man råkar hugga ner ett rubberträd som... Ja, ett sånt här stort mörkt rubberträd så uh, kan man extracta rubber från det Men man kan också göra det från andra rubberträd Som inte ger den här orangea plätten som man får sticker resin från Så stoppar man i det här Så dras det ut och blir gummi Och sen Maze raid när jag visat hur den funkar Geothermal generator har vi där Ja, men jag tycker ändå vi hann med ganska mycket i det här avsnittet så... ja ni får ha det så bra så hörs vi till nästa gång så får vi se vad jag har gjort då. Som sagt tumma gärna upp videon om ni vill se mer av den här serien och eh, skriv en kommentar vad ni tycker och vad ni vill att jag ska göra för att eh, det är alltid kul att få lite förslag på vad man ska göra. Ni får ha det så bra så hörs vi. <laughs>